Den 22 juni fick länsstyrelserna ett förenklat uppdrag av regeringen och länsstyrelsen i Kronobergs län fick uppdraget att samordna länsstyrelsernas arbete med att förenkla för företagen. Och vi kallar vårt projekt för Förenkla på riktigt och startade det här projektet med att faktiskt inventera och göra en nulägesanalys. Tre personer från länsstyrelsevärlden och en entreprenör har rest runt och besökt i stort sett alla länsstyrelser. Förankrat projektet på ledningsnivå. Inventerat vad gott man redan gör. Också diskuterat vad som ligger i pipeline. Men också haft ett samtal om vad behöver vi förstärka och vad behöver vi samverka kring. Där står vi nu. Ett bra underlag för att gå vidare. Men vi ska inte se vårt projekt som ett enskilt förenklat projekt. Här gäller det att involvera dem vi är till för, företagen. Men också andra myndigheter som har fått liknande uppdrag. Så att det inte blir en massa glapp och överlapp i systemet. Här gäller det att förändra och förenkla på riktigt. Och så vill jag passa på att hälsa dig varmt välkommen till vår nya hemsida, som inte kommer att vara en statisk sida. Här kommer det hända saker i stort sett hela tiden. Och du som precis nu har lyssnat på mig är varmt välkommen att göra dina reflektioner och inlägg och ge oss feedback. Välkommen hit.